Ja, vi börjar den här första delen av kursen med föreläsning 1 som kommer att vara en introduktion till ämnet datasäkerhet. Vi kommer att gå igenom en del grundläggande saker som har med datasäkerhet att göra här. Så vi börjar med en gång tycker jag. Vad är då säkerhet för någonting? Vi kan klassiskt se på det som att säkerhet helt enkelt handlar om att skydda de tillgångarna man har. Ett korrekt säkerhetsarbete går ut på det sättet att vi försöker att förebygga, detektera och reagera. Förebygga, det handlar om att se till att göra det svårt för någon att utnyttja våra resurser. I ett datasäkerhetsmässigt exempel på det här skulle kunna vara att vi till exempel använder brandväggar och så vidare. Brandväggar är en sån här förebyggande åtgärd som motverkar hot mot vår organisation. Detektera går ut på det att när något väl har hänt så ska vi upptäcka att det här har hänt. Det finns en del verktyg tillgängliga för att underlätta själva detekteringsarbetet. Man kan till exempelvis kontrollera loggar och så vidare, och det finns många andra sätt att upptäcka att något dumt har hänt. När då väl något dumt har hänt så leder vi oss in på det tredje steget, reagera. I reagera så ser vi till att göra något åt det. Om vi till exempel får ett attackförsök mot en webbapplikation, då ser vi till att laga vår webbapplikation så att den här attacken inte kan upprepas. Om någon tar sig igenom brandväggen så ser vi till att säkra upp brandväggen för att göra den bättre. Om någon kommer över något lösenord så ser vi till att byta det lösenordet. Det är alltså det här det handlar om säkerhet. Att förebygga, detektera och reagera. Och vi kan ta ett verklighetsknutet exempel. Om vi tar en cykel som ett exempel så förebygger man att dumma saker inte ska hända den här stackars cykeln genom att till exempel parkera den på något synligt upplyst ställe. Vi låser fast cykeln och så vidare. Vi förebygger helt enkelt att något dumt ska kunna inträffa den här cykeln. Om nu någon stjäl eller förstör våran cykel så ser vi att cykeln står inte där vi parkerade den. Alternativt att cykeln står där men ramen är sned till exempel eller någon har skurit i däcken på den. Och det man gör då är att reagera, det vill säga man hör av sig till polis eller försäkringsbolag eller lagar cykeln eller vad man nu gör för någonting. Så förebygga, detektera och reagera är fullständigt normala steg som man gör på det mesta faktiskt. Även vad det gäller datasäkerhet så håller vi på med det här. Vi kan även säga att datasäkerhet består av tre stycken delar. Vi kan säga att datasäkerhet byggs upp av confidentiality, integrity och availability. Confidentiality, om vi börjar där, det handlar om att se till att information och resurser ska hållas otillgängliga för de som är obehöriga. Det vill säga att folk som inte ska kunna komma åt våra resurser heller inte ska kunna göra det. Integrity handlar om att se till att folk som inte har rätt att modifiera information inte heller ska kunna göra det. Om jag till exempel gör en banktransaktion så vill jag inte att någon mitt på vägen så att säga ska kunna ändra beloppet på den här banktransaktionen. Om det händer, ja då har jag ett problem med integrity. Availability då? A i det här betyder att information och de resurserna som vi har, de ska vara tillgängliga för de som har behörighet till det. Det vill säga att de som jobbar på till exempel ett företag som ska ha tillgång till en viss hemkatalog eller till en viss webbserver ska naturligtvis kunna komma in på den här hemkatalogen eller webbservern. Det här är de tre delarna som finns av datasäkerhet. CIA, Confidentiality, Integrity och Availability. Vi fortsätter med tre olika typer av datasäkerhet. Vi märker att
Begreppet datasäkerhet kan delas in på flera olika sätt. Vi kan dela in datasäkerhet i tre olika typer. Vi kallar typerna för fysisk, organisatorisk och logisk säkerhet. Fysisk säkerhet handlar om att fysiskt skydda tillgångar, att se till att det blir fysiskt svårt att få åtkomst till viktigare resurser. Organisatorisk säkerhet handlar väldigt mycket om rutiner, hur ska våra tillgångar administreras och så vidare. Den tredje punkten, logisk säkerhet, involverar alla de tekniska manickerna vi använder för att åstadkomma ett säkert system. Exempel på logisk säkerhet skulle till exempel vara antivirusprogram och så vidare. Vi börjar med fysisk säkerhet. Fysisk säkerhet innebär att vi använder olika fysiska barriärer för att skilja behöriga ifrån obehöriga. Om vi tar högskolan som ett exempel, så använder vi där ett passerkortssystem. Man behöver olika former av nivåer på passerkort för att komma åt olika resurser. Dagstid till exempel kan alla komma in i skolan. Efter klockan 5 behöver man ett visst passerkort med en lätt restriktion på för att kunna komma in i skolan. För att komma in i vissa speciella labbsalar krävs ännu högre access. För att komma in i halvpublika serverrum krävs ännu högre access. Och för att komma in i de mest välskyddade serverrummen behövs ännu högre access. Man försöker alltid se till det att det ska vara som så att man ska ha så pass mycket rättigheter så man kan utföra sitt arbete, men inte mer. Principle of least privilege kallas den här principen och den kommer vi att återkomma till i kursen. En annan sak som handlar om fysisk säkerhet är att se över alternativa driftmiljöer. Låt oss säga att vi har ett system som är kritiskt för oss. Vår organisation fungerar inte något vidare utan det här systemet. Kanske kan det vara ett smart drag att tänka igenom vad man gör vid en katastrof, att till exempel ha en alternativ driftsmiljö och sådär som man ska kunna använda sig av istället. Andra saker som har med fysisk säkerhet att göra är att ha handlingsplaner för till exempel stöld och handlingsplaner för backup. Backup är ett sånt där kapitel som dessvärre ofta är lite förbisett. Att se till att ha en välfungerande backup inom en organisation är tämligen vitalt faktiskt. Vi vill inte att ett företag ska behöva gå i konkurs på grund av att data som gick förlorad vid förra hårddiskkraschen inte kan återskapas på något sätt. Det är mycket viktigt för en organisation att ha en väl fungerande backup-lösning. Man brukar normalt sett säga att ett företag ska aldrig ha en backup på samma fysiska plats som företaget. Så en ganska vanlig lösning i arbetslivet är att man till exempel hyr bankvalv. Och i detta bankvalv så kanske man uppdaterar informationen med någon månads mellanrum så att man har en rutin som gör att en person är utsedd för att kanske någon gång i månaden lägga dit en ny DVD-skiva med uppdaterad information i det här bankvalvet. Låt oss säga att en gång i månaden räcker för att hålla våran organisation på fötter just vad det gäller den här resursen. Det gäller att alltid ha en plan för hur man går tillväga när saker och ting inte går som det ska. Organisatorisk säkerhet flyter lite grann in i fysisk säkerhet vad det gäller det här området. En väldigt stor del av organisatorisk säkerhet handlar just om rutinarbeten. Att kunna ha namngivna personer för vad som ska göras och när det senast ska vara klart är en väldigt, väldigt viktig punkt för alla organisationer. Varje gång man har namngivit en person för att utföra något och dessutom gett en
datum då detta ska senast vara utfört, då får man helt plötsligt en helt ny nivå av skydd. När man tillåter folk att flyta lite grann som de vill och göra klart saker när de får tillfälle, då har man inte alls samma press på sina anställda som man har när man har just namngivna personer för att göra vissa rutinmässiga uppgifter då och då. Fler grejer som landar under organisatorisk säkerhet är till exempel serverlayout och hur man separerar sina olika nätverkssegment ifrån varandra. Vi kan exempelvis ha ett företag eller ett nätverk som består av ett enda stort internt nätverk. Ett nätverk där alla organisationens enheter ligger på samma nätverk. Det här brukar normalt sett vara en väldigt dålig lösning. En betydligt bättre lösning skulle vara att till exempel ha ekonomiavdelningens datorer för sig i ett eget litet nätverk. Vi har publika webbservrar i ett nätverk. Vi har kanske olika kunder i något nätverk och olika skisser och ritningar och arbetsdokument separerade i ett alldeles eget nätverk. Att separera resurser och nätverkssegment ifrån varandra är också en sak som landar under organisatorisk säkerhet. Logisk säkerhet då? Som vi sa tidigare så är då logisk säkerhet alla de här tekniska lösningarna vi använder för att få en säker organisation. Exempel på logiska säkerhetstekniker skulle kunna vara till exempel brandväggar, antivirus, remote access servers, kryptering, alla tekniska saker som jag använder för att åstadkomma en säker miljö, det kallar vi för logisk säkerhet. Nu har vi då delat upp säkerhet i fysisk, organisatorisk och logisk säkerhet. Man ska alltid se till att alla de här tre delarna får lika mycket uppmärksamhet. Om vi låter alla tre delar få lika mycket uppmärksamhet, då kommer vi få en organisation som ur en säkerhetssynvinkel fungerar. Vi kan inte tumma och bry oss mer eller mindre än om någon av de här tre delarna. Alla tre delar måste få lika mycket uppmärksamhet, det är då det kommer att fungera. Hur mycket får det här kosta då? I verkligheten så kommer det alltid att hamna i slutändan på att man måste besvara frågan hur mycket kostar det där? Man kan inte ha en säkerhetsarkitektur som utgår ifrån att det ska vara hur dyrt som helst eller hur billigt som helst. Hur mycket pengar man lägger på sin säkerhet betyder eller beror naturligtvis på vad det är för organisation man jobbar inom. En del organisationer kanske kan ha mycket resurser ägnade åt säkerhet därför att de hanterar mycket känsligt material, medan en del andra organisationer kanske inte alls behöver lägga så mycket pengar på säkerhet. Vi ser här en graf som jag har ritat över kostnad kontra säkerhet. Och vad vi kan se i den här grafen är att i den liggande axeln på x-axeln så har vi då säkerhetsnivå. Vi har graderat den här skalan ifrån 0% upp till 100% säkerhet. På den andra skalan så skulle vi kunna tänka oss att vi har en kostnad för det här. Om vi nu tänker oss att vi använder minimalt med säkerhetsdetaljer på vårt företag. Vi har knappt köpt in någon brandvägg, knappt någon antivirus. Vi har knappt någon människa som ens funderar på det här med säkerheten. Skyddskostnaden kommer naturligtvis att bli väldigt låg i och med att vi inte köper in några produkter eller har några människor som arbetar med säkerheten. Så skyddskostnaden kommer att bli väldigt låg. Skadekostnaden å andra sidan kommer att bli väldigt hög.
I och med att vi inte skyddar oss på något som helst sätt så kommer vårt företag att bli hackade stup i kvarten. Vi kommer att spendera väldigt mycket tid med att lappa och laga och försöka fixa till skeppet så gott det går. Totalt sett blir kostnaden hög. Om vi vänder på steken och tänker oss att vi har massvis med säkerhet, vi närmar oss 100% säkerhetsnivå. Vi lägger väldigt mycket pengar på skydd, det vill säga skyddskostnaden blir väldigt hög. Vi har många personer anställda för att hantera säkerheten. Vi har dessutom många dyra tekniska lösningar för det här. Totalt så kommer det här bli en väldigt, väldigt hög kostnad trots att skadekostnaden blir låg. Skadekostnaden blir låg på grund av att ingen kan attackera oss på grund av att vi har lagt så pass mycket energi på att hålla oss säkra. I båda dessa ytterändar så blir det väldigt dyrt för företaget att hantera säkerhet. Väldigt vanligt är det att ett företag söker en rimlig lägsta nivå. Att man har tillräckligt mycket säkerhet för att inte bli attackerade så ofta så att säga. Men samtidigt inte för mycket därför att man vill inte lägga för mycket pengar på säkerhet. Väldigt vanligt är det att företaget letar efter att få en så låg totalkostnad som möjligt för säkerhet. Balansen kommer här in alltså. Att ha en uppskattning över hur mycket skydd behöver det här företaget utan att ta i för mycket. Och det finns naturligtvis inga standardmallar att gå efter här. Det är fingertoppkänsla och rutin som avgör hur man väljer att lägga sig på den här kurvan. Fingertoppkänsla och rutin naturligtvis tillsammans med vetskap om vad företaget har för något att dölja och hur viktigt det är att dölja, det vill säga hur mycket får det lov att kosta att dölja det här. Vanliga säkerhetsbrister. Här framför oss ser vi en lista på vanliga säkerhetsbrister. Den här listan är faktiskt 10-15 år gammal. Den var aktuell då. Den är aktuell idag. Och dessvärre måste jag säga att flertalet av dessa punkter kommer att vara lika aktuella om 10-15 år i framtiden. Om vi börjar från början här med slarviga installationer. Det är ganska vanligt att man installerar produkter som har många, många baktankar med sig, till exempel. Vissa operativsystem som man använder bara för att kunna köra igång sina ordbehandlingsprogram och så vidare. Vissa operativsystem som man installerar dessutom mer eller mindre utan den som installerar vetskap. Installera till exempel e-postservrar, mailservrar, webbservrar, DNS-servrar. Massvis med olika former av servertjänster kan installeras av ett helt vanligt operativsystem. MSN Messenger också är ett sånt där program som öppnar kanske onödigt mycket portar på datorn. Den öppnar upp möjligheter för att kunna köra videokonferenser, ljudkonversationer och så vidare och så vidare och så vidare. För varje ny detalj som man ska kunna göra i till exempel MSN Messenger öppnas en serverport, och varje gång en serverport öppnas öppnas också en ny väg in för en eventuell attackerare. Nästa punkt på listan blir avsaknad av uppdateringar. Det här är en av de större säkerhetsbristerna vi har idag. Normalt sett när någon attackerar någon annan så brukar det gå till som så att man tittar på Microsoft.com och ser vad är det för säkerhetsuppdateringar som kommer den här veckan. Man tittar lite närmare på dessa säkerhetsuppdateringar för att få reda på vad det var som uppdaterades. Vad var anledningen till att den här nya versionen kom? Normalt sett när det kommer en ny version av något så är det bara för att täppa igen hål som fanns i den tidigare versionen. Man tittar på Microsoft.com exempelvis, vad finns det för uppdateringar? Och sedan skriver man program som utnyttjar hålen som fanns i den här uppdateringen. Det man hoppas på är naturligtvis det
att offrets dator inte har de här senaste uppdateringarna. Att uppdatera operativsystem och andra produkter man använder på en dator blir ett otroligt skarpt steg att gå mot en säker miljö. Nu ska det även sägas det att det inte alltid är helt trivialt att uppdatera. För en vanlig hemdator eller för en vanlig hemklient av något slag är det oftast inga problem alls att köra en uppdatering. Det kommer troligtvis inte att resultera i något negativt även om det naturligtvis händer. På större system, kanske något komplicerat invecklat webbsystem som hundratusentals användare är beroende av, att uppdatera ett sånt här system kan ju naturligtvis medföra en hel del nackdelar. Låt oss säga att den här uppdateringen inte riktigt fungerade som det var tänkt. Vi kan ju absolut inte låta ett system med hundratusentals användare inte fungera på grund av att det var någon uppdatering som misslyckades. Så att uppdatera ett system är faktiskt inte alltid helt trivialt. Den här punkten, avsaknad av uppdateringar, är en av de punkterna som jag hoppas på kommer att försvinna på den uppdaterade listan om 10-15 år. Anledningen till detta är att de flesta operativsystem och produkter i sig för datorer är sådana idag att de automatiskt ser till att uppdatera sig vid behov. Nästa punkt på listan, RAS. RAS är en sån här trebokstavsförkortning som kan stå för väldigt många saker. Idag står RAS för Remote Access Services, det vill säga olika sätt att kunna fjärradministrera datorer på. Fjärradministration av datorer är någonting som används otroligt ofta. Det är väldigt sällan till och med som till exempel systemadministratörer tar sig promenaden bort till serverrummet för att administrera någon server. Normalt sett så vill man kunna sitta på sitt kontor och administrera många servrar. Det finns många bra remote access-produkter, men det finns dessutom många dåliga remote access-produkter. Många av de här sämre remote access-produkterna, till exempel krypterar inte lösenord. Det finns många andra som inte krypterar eller har något som helst skydd på den data som överförs. Det vill säga att fånga upp tangentbordsnedtryckningar och grejer via datanätet kan bli ganska en trivial uppgift. Nästa punkt på listan, öppna interna nätverk. Öppna interna nätverk hade ju med organisatorisk säkerhet att göra. Inom den organisatoriska säkerheten ser vi till att separera nätverkssegment ifrån varandra. Det här är inte alltid som det händer. Det är till och med relativt vanligt att vi befinner oss på företag och på organisationer där vi har ett enda stort datanät för alla människor och för alla typer av tjänster, servrar och så vidare. Det är mycket bättre att se till att separera liknande system ifrån varandra så att vi har skyddade zoner med till exempel webbservrar, att vi har skyddade zoner med ekonomisystem och så vidare. Drift och underhåll är också en sån här vanlig säkerhetsbrist. Det uppfattas inte som så himla sexigt att kolla igenom loggfiler och så vidare för att kunna upptäcka eventuella konstigheter. Det är en av de större nackdelarna vi ser idag och det är på en av de områdena som jag verkligen hoppas att det snart kommer bra och lätthanterliga och smarta produkter för analysering av just loggfiler. När attacker inleds brukar man alltid nämligen kunna se det här i loggfilerna av den enkla anledningen att de flesta applikationer är skrivna på ett sådant sätt att när det kommer nya connections så sparas information om varje ny connection undan i en loggfil. Det man behöver är smarta program för att analysera de här loggfilerna för att kunna skicka resultat av exempelvis intrång till en administratör. Sista punkten på den här listan får bli dåliga system. Det är tämligen vanligt med system som helt enkelt är dåliga. Anledningen till att man använder dåliga system kan vara till exempel att någon systemadministratör har använt det här systemet förut och vet ungefär hur det fungerar. Alltså kan vi fortsätta använda det.
Jag vet inte riktigt vad jag ska ta för exempel på dåligt system, för man vill inte gärna sparka på folk som ligger så att säga. Men det finns många system som är erkänt dåliga, men ändå används. Hur gör man då för att säkra ett system? När man ska försöka att säkra ett system så måste man försöka veta hur tänker en attackerare. Att kunna försöka tänka som en attackerare är en av de bästa sätten jag kan rekommendera för att säkra upp just ett system. Om man vet hur en attackerare tänker så vet man även var man ska se till att göra det omöjligt först, så att säga. En enkel attackerare skulle troligtvis försökt att komma in med hjälp av enkla lösenord. Han hade troligtvis även försökt att attackera servertjänster som är ouppdaterade. Så det finns en del sådana här ställen som man vet att attackerare börjar att försöka på. Om man kan tänka lite grann som en attackerare så tjänar man väldigt mycket på det i sitt säkerhetsarbete. En bra systemadministratör kan försöka att bryta sig in i sina egna system. En klassisk 90-talsfilosofi att bygga nätverk går ut på att vi tänker oss att vi har företaget och sedan har vi världen utanför. Det är väldigt vanligt att man ser på säkerhet på det sättet att man försöker att bygga som en tjock vallgrav och en hög mur runt sitt företag och att ha en säker väg, en säker port ut ur den här vallgravsmiljön på insidan. Det här är ett väldigt vanligt sätt att tänka på säkerhet, speciellt på 90-talet, men som tur är så börjar den här analogin att försvinna mer och mer. Faktum är att det finns inga riktiga siffror på det, men faktum är att ungefär 60-70% av alla attacker som utförs inte kommer ifrån det här stora, stygga internet. 60-70% av attackerna som sker kommer från insidan av företaget. Det vill säga att någon inne på företaget attackerar någon annan komponent inne på företaget. Att då bygga en jättetjock vallgrav runt företaget hjälper ju föga naturligtvis. Det man önskar är att ha skyddet av datorerna så nära datorerna som möjligt. Det är först när skyddet kommer nära datorerna som vi har skydd för datorerna. Man försöker inte att tänka på säkerhet längre i sådana termer att man bygger just en tjock mur runt sitt företag i och med att man vet om att de flesta attackerna sker innanför den här muren. En attack som sker innanför muren, då skyddar ju inte muren mot något naturligtvis. Vi kan säga att det finns ett par olika typer av angrepp. Vi kan kalla de här indirekta angrepp och direkta angrepp. Indirekta angrepp, det involverar att företag ofta tänker som så här att vi skyddar inte datorerna internt. Vi tänker oss att innanför våran tjocka mur är folk trevliga mot varandra. Och vill de såra oss på något sätt så kan de det i alla fall i och med att de trots allt arbetar innanför muren. Det här är faktiskt helt fel sätt att se det på. Bara för att man har personal på insidan muren innebär inte det att den här personalen vill eller önskar attackera någon annan på insidan. Det är väldigt vanligt att man försöker som attackerare att ta sig innanför muren på något sätt. Till någon personaldator eller något liknande. Någon dator i alla fall som finns innanför muren. När man väl har kommit innanför den här muren kan man mycket lättare attackera resten av maskinparken som finns på insidan muren. Detta mycket på grund av att 90-talsfilosofin att bygga en tjock mur runt vårt företag till stort och mycket fortfarande lever kvar. En av de större riskerna med indirekta angrepp är datorer som är uppsatta som till exempel
kopplingar till underleverantörer eller till anställdas hemdatorer. Det är väldigt vanligt idag att konsulter till exempel kan arbeta mot sin hemdator eller mot sin jobbdator via sin laptop på någon slags remote access-förbindelse. Det är tämligen vanligt att till exempel konsulter som sitter på uppdrag ute på något företag kan ta kontakt med sitt hemdatornätverk och sin hemdator på jobbet för att kunna till exempel kolla mail eller se vad som händer på internwebbsidan och så vidare. En sådan dator blir ett lysande mål för en attackerare. En person som till exempel har sin hemdator remote desktoppad till sin arbetsdator är troligen inte lika säkerhetsmedveten på hemdatorn som man är på företaget. På företaget finns det antagligen flera personer som arbetar just med säkerhetsfrågor. På datorn hemma däremot finns det troligtvis inte det. Sannolikheten är dessutom väldigt hög att han inte är den enda person i hushållet som använder just den här datorn. Kanske sitter sonen och spelar lite spel och surfar på lite farliga webbsidor. Och vips så kan då webbsidan som pojken besöker eller något liknande smitta ner datorn på något sätt. Sonen eller dottern kanske dessutom får något lustigt i e-posten som man klickar på. Och en av de första grejerna alla intelligenta virus, maskar och trojaner kollar efter är naturligtvis om det finns någon remote desktop-anslutning. Finns det det så har vi naturligtvis ytterligare en dator som vi har mycket lätta möjligheter att attackera. Den andra varianten av attack är ett direkt angrepp. Den indirekta attacken var möjlig att göra om vi lyckades att ta oss in på någon företagsdator. Vi tog oss på något listigt sätt igenom muren. Ett direkt angrepp kan man utföra på en dator som har en visuell länk till stora internet så att säga. Ett direkt angrepp kan du göra mot en dator på en organisation där den här datorn har en port öppen genom brandväggen för att kunna göra den här datorn nåbar ifrån internet. En dator som är nåbar från internet, exempelvis en webbserver, gäller det naturligtvis att skydda lite extra hårt. Webbservern brukar ju normalt sett vara företagets ansikte utåt så att säga. Så väldigt vanligt är att man försöker att attackera just det här webbservern av den anledningen att vi då kan förstöra anseendet för företaget. Det finns många kända program för att se till att attackera direkt nåbara datorer. Exempelvis kan vara fantastiska programmet Nmap, Satan, Netscan Tools, Superscan, Nessus, Wireshark. Listan kan göras väldigt lång på välutvecklade program för att göra fina attacker mot direkt nåbara datorer. Det finns även någonting som heter Metasploit Framework som är ett gigantiskt ramverk framtaget just för att testa säkerheten på datorer som är direkt nåbara, exempelvis webbservrar. En god säkerhetsadministratör ser naturligtvis till att använda dessa färdiga så kallade hackerprodukter för att testa sin egen säkerhet på sitt eget företag. Ett program som Nmap och Nessus, Wireshark och Metasploit Framework blir då ovärdeliga verktyg i att skapa sig en säker miljö. En mycket bra sak att ta med sig från den här föreläsningen kan vara att hänga med i svängen så att säga. Oavsett vilket operativsystem man är intresserad av så finns det massvis med källor till direkt nödvändig information inom säkerhetsområdet. Jag har här på sidan skrivit upp en del bra att ha länkar.
Den understa länken sans.org/readingroom är ett mycket bra ställe där man kan läsa publika white papers om olika områden och så vidare. IDG är ytterligare ett bra ställe att gå och leta på, så det finns väldigt många ställen man kan leta efter säkerhetsintressant information. Och jag rekommenderar att ni sätter igång och surfar iväg till några av de här ställena och sätter er in lite grann i problematiken för att få en vidare känsla för vad som händer inom säkerhetsområdet just nu. Det där var allt jag hade för er idag och vi hörs igen på nästa föreläsning. Tack och hej!